Tjena Magnus Nyman, och idag sitter jag här med ett av världens bästa grafikkort. Och det betyder såklart att den här videon är sponsrad av Aorus och Inet. Tack så mycket till er båda. Vi ska ta och kolla in det här jäkla kortet. Så för det första, hur kan vi veta att det här är faktiskt ett av världens bästa grafikkort? Jo, vi kan gå in på Google och söka på World's Best Graphics Card. Och de grafikkort vi får upp är 3090 på etta plats och 3080 Ti, vilket är exakt den jag har här. Men då kanske ni tänker att Marcus, varför berättar du allt det här för oss? Ska du bara skryta om den här grejen? Och första svaret är ja. För det andra svaret så nej. Vi ska ta och kolla in vad den här faktiskt går för och hur bra den är och vad vi kan göra med den. Enda problemet är att den här är väldigt dedikerad till just 4K, eller ja, den shinar mest i 4K, och inte en enda av de här fyra skärmarna här är 4K. Som tur är så skickar också Aorus en skärm som vi kommer ta och lägga här istället, bara för att de här skärmarna är faktiskt helt värdelösa. Dock tror jag att de kanske råkade skicka en lite för stor skärm. Det här går bra. Nu kanske ni förstår varför jag använder den här kameran också och inte bara den där. Det här är en massiv jävla skärm. Den är 43 tummare. Och nej, det här är faktiskt inte en TV. Det här är en monitor, och i meningen att vara en monitor. Och 4K och 144 Hz och HDR. Enda problemet nu är att vi måste koppla in den här skärmen, och jag måste koppla ur alla andra skärmar, så vi drar oss ner. Så innan vi tar och kopplar ur alla skärmkameror ur datorn så kan vi se att kortet faktiskt är installerat just nu. Men Marcus, varför visar oss inte installationen? Varför visar oss inte kortet överhuvudtaget? Och det är det jag hade tänkt att ta och göra nu. Så först då tänkte jag att jag skulle ta och installera det i ett stort case där man ser hela grafikkortet rakt fram och man ser alla delarna och det är värsta coolt att filma och sån grejer. Men för det första så lyckades vi komma in i massor med jävla problem. För det första att vattenkylningen inte faktiskt nådde hela vägen till där vattenkyladelen skulle vara. Men det största delen var också att grafikkortskabeln, den här extendern som den datorn har, den var paj. Så när vi hade byggt upp hela datorn efter 2 timmar eller vad det tog, så fungerade den inte ens. Praktiskt taget enda som ser fint ut med att sätta upp en egen frikort. Men det är så jävla bra. Jag tog asmycket såhär smooth b-roll på kortet som ser asnice ut, som du förmodligen ser på skärmen här just nu. Liksom, oh yeah, liksom, wow. Men så helt enkelt, jag gav upp och kopplade in den här datorn. Men jag fick problem här också. Det finns en fläkt som sitter typ här någonstans. Som satt här nere. Och det gjorde att kortet inte fick plats i datorn. Så jag var tvungen att ta den fläkten och flytta upp den hit. Men det var det enda jag behövde göra för att få plats med den. Nu får den plats, fungerar och är hur jävla nice som helst det jag har testat. Så nu kan vi ta och koppla ur de där jävla kablarna. Okej, så jag startar igång en inspelning på OBS just nu. Bara för att kunna spela in den här skärmen. Så det kan hända att grafikkortet är lite sämre på grund av det. Men hellre att ni kan se någonting än att ni inte kan se någonting alls. För det första så kan jag direkt säga här att våran skärm är just nu i 4K. Och vi kör faktiskt just nu på, om vi går in på avancerade här, vi kör på 120 Hz. Och då kanske ni tänker, men Marcus, sa inte du att den här var 144 Hz? Och jo, den är det. Och jag kan dra upp till det, men OBS gillar inte det. Så vi kör på 120 just nu i alla fall. Jag tänker också att vi ska ta och ändra så att vårt Windows inte är 150% scalat. Att det är faktiskt 100%. Så det här är riktig 4K i den storleken som det ska vara. Vilket gör Steam ganska litet för alla vet. Okej, vilket spel ska vi ta och testa först då? Vi kan testa lite Cyberpunk 2077. Nu ska vi se, continue. Okej, så min bil är helt förstörd av någon anledning redan. Men det här, just nu, det ni ser här just nu, är högsta grafik på allt. Ray tracing på högsta grafik, allt så maxat jag kan. Förutom motion blur, för jag hatar motion blur. Så det är ingen motion blur i det, men förutom det så är allting maxat och 4K just nu. Tänk på att jag också spelar in med OBS just nu.
Så jag misstänker att inte alla vet exakt vad 4K står för eller har lite svårt att visualisera det. Det mest standard resolution som finns på skärmar just nu är 1080, och till och med på den här videon så kommer ni förmodligen se att högsta kvaliteten är 1080p. Jag spelar in alla mina videos i 1080 och renderar ut alla i 1080. Så vad är då 4K? Ja, 4K är 4 gånger så mycket pixlar. Så en 1080-bild i en 4K-display är den här sizen. Och det är också därför Windows är så himla smått. Så om vi tar en freeze frame här i Cyberpunk och vi tar och zoomar in 2 gånger, då har vi det som de flesta använder på sin skärm, vilket är 1080. Och det jag vill komma med detta är inte just det att 4K är det coolaste att ha, utan mest hur mycket horsepower det här jävla kortet, det här grafikkortet, behöver för att kunna köra den här skärmen med detta spelet i absolut högsta kvalitet med ray tracing. För mig är det helt mindblowing. Men här har vi en setting. En liten setting som vi hade tänkt att testa nu också. Som heter DLSS. Ni kanske har hört talas om det förut. Men om ni inte har det, så praktiskt taget är det att just nu kör vi 4K i resolution. Det betyder att grafikkorten måste kalkulera varenda jävla pixel på skärmen. Så om vi ska kalkulera 4 gånger mer pixlar på den här skärmen, då kan ni ju tänka er att det förmodligen tar ganska mycket mer grafik brunt force liksom. Men Nvidia tänkte att nej, det ska inte göra det. Så de skapade DLSS, vilket är praktiskt taget en upscaling-teknik som inte renderar alla pixlar, men försöker gissa istället var allting ska sitta. Och så vitt jag vet, så långt jag har kollat upp i alla fall än så länge, så verkar den vara riktigt jävla bra och du kan tjäna sjukt mycket FPS på det. Och det är hur smooth som helst! Vi ligger på en clean 60 hela tiden. Wow! Det ser ut som 4K. Men det ska tydligen inte vara det just nu. Och inte nog med det, settingen just nu var på maximum performance. Så liksom, det här är jävligt nice. Och jag råkar precis köra på och nu fick jag precis en polis. Stäng av det här spelet nu. Jag känner att jag är klar med den här delen. Okej, så jag har också tagit och förberett Minecraft. Vi kommer ju obviously köra Minecraft med ray tracing igång. Den här knappen här nere är bokstavligen typ lika stor som min arm. Okej, så vad jag kan se så ser det inte ut att lagga absolut någonting. Vi har ray tracing igång och vi kan springa runt här som om det inte vore någonting. Just nu också i 4K, i windowed, i 120 hertz skärm också. Och hur hade det här sett ut utan ray tracing, kanske ni frågar då? Ja, jo, vi ska se. Så om vi kollar här. Så här hade det sett ut utan ray tracing. Lite tråkigare än vad det här ser ut. Det här klarar ni av hur lätt som helst. Den breaker inte ens ett sweat nu liksom. Kolla på det här portalrummet just nu. Och kolla på det nu. Alltså det är fortfarande coolt. Det här är bara mycket coolare. Och innan ni frågar, men Marcus, kan du inte testa shaders i Java? Jag har gjort det och jag får faktiskt inte så mycket bättre resultat än med mitt förra grafikkort. Sorgligt nog. Och jag är ganska säker på att det är Java som begränsar det. Och inte just kortet. Och SnowRunner 4K. När jag sveper runt så här så brukar det inte gå riktigt clean. Man brukar känna något microstutter typ. Men det här är helt clean. Okej, medan vi ändå är här så måste vi faktiskt ta hoppa ner för det här stupet. Låt oss se vad grafikkortet går för. Woo! Boom. Vi kör nästa spel. Vi ska se om det här grafikkortet klarar av att köra harpan. Är det reklam i harpan? Ja, vad fan är det här för skit? Alltså, bilden är så stor på den här just nu att jag kan se att den här texturen i bakgrunden är blurrig. Okej, så min kontakt på Gigabyte eller Aorus ville verkligen att jag skulle köra Minesweeper på det här grafikkortet. Så okej, det här är ju original, men skärmen är ju
ganska stor och det är online. Oh. Det här är vad man behöver 4K till alltså. Okej. Den har en bredvid sig, du obviously den där. Fan! Andra bara. Okej, så nu har vi kommit till den här punkten då vi faktiskt ska benchmarka kortet. Vi kör bara med den här kameran just under benchmarken. Vad får vi för resultat? Vi får 12146, vilket den säger är good. Min dator är bättre än 95% av alla som någonsin har skrivit eller testat det här grejen. Det där var scoren i alla fall. Det här var också Firestrike Ultra. Det är den som är till för 4K. Det var därför vi kör den i 4K nu. Okej, men det var praktiskt taget det. Tack så himla mycket för att ni kollat. Tack så himla mycket till Inet och Aorus för att ni har sponsrat den här videon. Tack så himla mycket för grafikkortet. Och tack så mycket för skärmen. Lite osäker på vad det ska vara nu, men den var i mitt vardagsrum. Ha det så bra. Och hej då.